Då var det dags igen. Välkomna tillbaka till Banking by Daniel. Mitt namn är Daniel Ljungström och jag leder den här kanalen. På den här kanalen då får du möta professionella investerare, privata investerare, företagsledare och entreprenörer. Vi har inte några infällda bilder i den här intervjun, utan vi vill att du bara ska lyssna till vad som sägs. Men det är klart, från tid till annan är det lite fakta och data som diskuteras. Och det fakta och det datat har vi faktiskt sammanställt i bildpaket. Det bildpaketet hittar du antingen på bankingbydaniel.se eller på något av våra Instagram- eller Facebook-konton. Vi pratar ju också om aktier i någon mening i den här intervjun. Och aktier är finansiella värdepapper och de kan både öka och minska i värde. Och man ska alltid vara försiktig när man handlar med värdepapper. Och en annan grej som är lite viktig här, det är att man gör en analys innan man gör någonting. Man ska både titta på sina egna förutsättningar, förutsättningar för värdepappret och så vidare. Så att det inte blir några olyckliga misstag på vägen. Och det tror jag att vi kanske kan hjälpa till med den här kanalen. För syftet med den här kanalen är att de som tittar faktiskt ska bli lite mer upplysta om hur det är att leda företag, hur man investerar på bra sätt och så vidare. Värt att notera att vi gör intervjun i samarbete med bolaget också. All den här informationen hittar ni också i den här infällda disclaimern som ni ser alldeles strax. En viktig grej, vi släpper intervjuer varje vecka. Och om du vill få en liten notis om när den här intervjun kommer, eller när de olika intervjuerna kommer, då trycker du prenumerera nedan. Då kommer det lite automatiska notiser som säger så här, nu har Banking by Daniel släppt en ny intervju. Och det vill du inte missa på något sätt. Nog om det. Nu hälsar vi Conny välkommen till kanalen. Välkommen Conny. Tack så mycket. Du, inför den här intervjun så har vi haft viss kontakt över telefon och mail och så vidare. Ja. Du har varit synnerligen snabb på att svara hela tiden. Mm. Är det bara för min skull eller är du generellt så responsiv? Jag är nog generellt så rakt igenom tror jag. För att min grundtanke är att bemöta andra som jag själv vill bli bemött. Så att, det stämmer nog rätt väl. Jag uppskattar det mycket, för det brukar ibland kunna vara lite knepigt. Jag misstänker att du har ett så här hyggligt tajt schema och så vidare. Nej, men absolut, ibland blir det ju lite laggning, men jag försöker verkligen. När jag kollat tillbaka och jag har kikat lite och gjort lite research och så vidare inför den här intervjun, så har ju du varit, du startar firma supertidigt. Mm. Du har drivit firma som har blivit väldigt liksom, framgångsrika på olika sätt och vis. Mm. Hur kommer det sig att du var så tidig med att börja starta företag? Ja, det är en bra fråga. Men det här att driva bolag, organisation, bygga, det är väl någonting som har brunnit där inne hela tiden, sen tidigt. Så att frågade någon mig i tidig ålder så var det ganska ofta fick till svar att jag ska driva bolag. Men det är lätt att tanken, jag ska starta företag. Mm. Det är lite svårare att faktiskt starta företaget, få en första kund och liksom lyckas växa den här verksamheten. Mm. Vad var det första du gjorde som egenföretagare? Men det var ju att jag gick ut gymnasiet och tänkte att jag skulle driva ett bolag en tid och tjäna pengar och åka jorden runt med min nuvarande fru, vilket jag också gjorde. Men när jag väl kom tillbaks igen från det så affären fanns där och jag såg möjligheten att öka den väldigt snabbt och gjorde det och vi hade många anställda fort. Så att, i grund och botten så handlar det om att erbjuda en tjänst som var attraktiv för marknaden. Vad var det första företaget för något? Sanera, som faktiskt är ett av Vestums bolag idag, var mitt första bolag som är drygt 20 år gammalt nu. Hur kom du på Sanera? Men bolaget, att vi startade det, när jag säger vi, jag hade en kompanjon med mig den här tiden. Och att vi startade det, min pappa var snickare, jobbade på en byggfirma som jag hade sommarjobbat lite på och såg möjligheten att dra igång just det här bolaget med den nischen. Då, så att säga. Startade du fler företag runt omkring Sanera eller var det Sanera som var så att säga bolaget? Sanera var första bolaget och sen så provade jag lite annat. Var inne i mobilsvängen ett tag. Var när det var som hetast också där strax efter millennieskiftet. Och sen startade jag Sortera då hösten 2006. Mm. Och när sålde du ett företag för första gången? Sortera 2011-12 sålde vi första gången. Men vad köpte du då? Norvestor, ett norskt PE-bolag eller riskkapitalbolag.
Därefter så har du jobbat ganska regelbundet med private equity-bolag hela vägen, eller hur? Ja, hela vägen verkligen. Så jag sålde det 2011-12 och så drev vi det tillsammans då. Jag och dem 4,5-5 år och sen så köpte Summa Equity huvuddelen av Norvestor och så körde vi ett race till och sen så just nu då är Nordic Capital ägare av Sortera. Om man tar din erfarenhet av att jobba med både utan private equity ägare eller kapital som ägare och med private equity aktörer som ägare. Hur tycker du det skiljer sig åt och vad är liksom fördelar och nackdelar med private equity bolagen? Alltså jag har lärt mig otroligt mycket, nästan 11-12 år som jag har drivit bolag ihop med private equity-bolag och fantastiskt mycket har jag lärt mig på många plan, både söka kapital, driva bolag mer organiserat, styrelse, arbete, ja, väldigt, väldigt många delar. Och sen så finns det ju bra delar P-bolag gör generellt och saker som kanske inte är lika positivt för en entreprenör. Och det är väl det jag har försökt ta med mig in i det här livet nu då, för att göra det bästa av alla världar. Om man tar det så här, bästa av alla världar, om man tar då, för du var på väg att notera Sortera, eller hur? Ja, vi var väldigt, väldigt nära. Vi skulle noteras på Stockholmsbörsens midcap här i början på 2021 och sen så köpte Nordic Capital det i verkligen 11:e timmen får man säga. Vad ska man säga? Var det lite strategi eller var det verkligen slumpen som gjorde att de kom och förvärvade? Hade du frågat mig ett dygn tidigare då hade jag sagt att det var 100% att det skulle bli en börsnotering. Så att vi körde en så kallad dual track process, alltså helt enkelt att sälja bolaget eller att notera oss. Men hade du frågat mig ett dygn innan då hade jag varit stensäker på att notering skulle det bli. Men det blev det inte. Och jag tror att det är jättebra för Sortera där Sortera är nu att ha Nordic Capital med sig. Men jag tror också att Sortera är ett bolag som kommer till börsen. Men kanske nästa vända. Så småningom. Så småningom. Du själv gick vidare och startade Vestum. Fanns planerna på Vestum innan vad ska man säga, förvärvet av Sortera? Eller försäljning av Sortera? Ja, precis. Sortera och Vestum har inget med varandra att göra. Ibland blandas det ihop det lite för att vi också har Sanerad och som var mitt första bolag. Men tittar man då på hela den här processen så säljprocessen med Sortera skedde ju under ganska lång tid. Så den började egentligen efter sommaren 2020. Och sen drog jag igång det här med Vestum årsskiftet 2020-2021. Att jag skulle göra den resan, den var klar trots Sorteras då försäljning eller börsnotering då. Och jag slutade operativt i Sortera ett år tidigare innan dess då också. Så vad lockade med Vestum? I alla år som jag har jobbat i den här industrin som är då över 20 år så har jag alltid fascinerats över, som jag kallar det då, som i Vestums värld nu är specialistbolag. Och när vi säger specialistbolag då är det fokuserade bolag som säljer en tjänst eller en produkt inom motbygg eller infrastrukturen då. Det är inte säkert alla som tittar på den här intervjun faktiskt vet vad Vestum är. Nej. Kan du ge liksom hisspitchen, eller vad vi ska kalla det då, för de som inte känner till Vestum sedan tidigare? Ja men vi är ganska nystartade fortfarande, får man säga. Det är ett år sedan. Men det vi har gjort är att under en hög hastighet förvärva och inom bygg, anläggning och infrastruktur så har vi förvärvat de här specialistbolagen. Inga byggbolag, utan det är bolag som gör en sak under väldigt hög omsättning och volym till många kunder. Det kan vara att sätta ett undertak, lägga ett golv, hålla på med pumpar, hålla på med vatten, avlopp, ventilation och så vidare. Och sen så likadant ute på inom infrastrukturen då. Att man lägger vatten och avlopp i väg, håller på med järnväg och så vidare. Så samlar vi de här specialistbolagen under ett paraply. Och sen så bygger vi en organisation som är väldigt duktig inom den här industrin och den här branschen. Och supporta och hjälpa våra bolag på dess tillväxtresor. Om jag säger att när du säger specialistbolag, om jag säger så här, okej, om du har ett specialistbolag så det kan finnas risker med det.
i bemärkelsen att någon kanske tar över eller kan någonting annat eller att tekniken förändras och så vidare. Hur ser du på den typen av risker? Ja, men grund och botten är det ju ganska så traditionellt arbete. Det handlar ju om, vi har ju idag en bit över 2000 anställda och de här anställda är nyckeln till allt arbete som utförs i grund och botten. Och de här bolagen som vi har förvärvat, de har en historik någonstans mellan 20 och 100 år gamla generellt. Och att arbeta upp den här volymen kunder och ännu fler projekt, det tar väldigt många år. Så det vi ser är att tröskeln för att faktiskt konkurrera med våra så kallade då dotterbolag, den är ganska hög. Det tar tid att ta sig. Det blir så att säga vallgravar runt affären för man det, är. Det blir lite så. Det finns ju massa såna här specialistbolag, men vad kännetecknar de här specialistbolagen, det är att de har en väldigt tajt dialogrelation med sina kunder och där man har jobbat ihop sig, där kunden är lika beroende av dig som entreprenör som tvärtom då. Ni har varit på börsen snart ett år. Vi måste ju ta hur ni kom till börsen. Hur kom ni till börsen? Återigen, så jag hade ju varit igenom en börsnoteringsresa med Sortera och såg den resan. Privat har jag alltid varit väldigt intresserad av aktiemarknaden och alltid sett det här som en möjlighet att komma in på börsen den här vägen. Och satte upp ett antal bolag som jag trodde det här var möjligt med och satte upp ett antal kriterier. Och då var då det här klädmärket WEC eller WESC var det bolag som hamnade högst upp på listan. Och vad gjorde ni sen då? Du kontaktade bolaget. Jag kontaktade huvudägaren som tillsammans med en ägare till då kontrollerade över 50% av aktiekapitalet. Och vad bestämde ni då? Ni bestämmer att de ska köpa din verksamhet. Ja, vi kommer överens om egentligen vid den här tiden är ju då WEC ett ganska utbombat bolag. Man har haft det tufft i 10 år. Mm. Men det man också hade var att man inte hade några externa skulder längre, så det var inte så mycket att rensa upp, utan det var mer av ett skal och 10-talet anställda. Och det vi kommer överens om egentligen, det är att göra en riktad emission mot mig och mina 4 medpartners då. Och samtidigt då säljer vi in våra 2 bolag. Mitt, det här Sanera, och sen ett annat bolag som jag hade tänkt att köpa privat, Skandinaviska områdesskydd. Och så gick vi till marknaden och berättade det här då. Och då hade vi ju redan majoriteten av kapitalet med oss redan innan dess. Så det var en snygg variant på att komma till börsen liksom, snabbt? Ja, men det var det, absolut. Och varför gjorde vi det? Det handlade ju om att få tillgång till kapital, möjlighet att betala med egna aktier. För det är en av våra viktigaste nycklar i vår affärsmodell. Så av flera anledningar. Och nu fick vi det här snabbt och fick också ett namn ut på marknaden relativt snabbt. Då. Jag var ju ansvarig för bland annat taxmäkleri vid tidpunkten. Ja. Det var ju lite av en chock. Ja. Alltså för det kom snabbt och vi hade följt det här tidigare bolaget hyggligt länge. Ja. Det har plötsligt varit ett nytt bolag, just kan man säga. Ja. Om vi tar då, ni säljer in de här 2 verksamheterna. Mm. Det låter som du hade en ganska detaljerad plan. Alltså inget av det här är en slump, utan precis, det var en detaljerad plan och sen så ska det ju mycket till för att allt ska sätta sig. Men så här i efterhand så gick ju allt faktiskt 100% enligt grundplanen. Sen har ni gjort en massa förvärv. Precis. Hur många förvärv har ni gjort sen dess? 43. Är det 43 förvärv inklusive det här lite större? Ja, precis. Så att tittar vi antal bolag så är det en bit över 70 idag. Om man tar då, det är ju supersnabbt, det är på riktigt jättesnabbt. Ja. Hur många av de här bolagen kan du säga var liksom identifierade målbolag eller vad man ska kalla det redan tidigare? Jobbar du liksom efter en plan? Säga att en tredjedel kanske var det sen tidigare. Och sen så ska man väl säga att ytterligare en tredjedel var bolag som jag hade relativt bra koll på när de väl kom upp på kartan. Mm. Och en tredjedel är väl bolag som jag inte hade koll på innan, men som återigen följer vårt det här specialistmönstret och är samma typer av bolag som jag tycker mig kunna väl och i den här marknaden och förstå. Kan du beskriva lite grann, så här, om du ger oss en känsla för nu då, när ni har gjort alla de här förvärven och ni gjorde ett större förvärv som vi kan återkomma till alldeles strax. Mm. Men ungefär, vad är Vestum idag? Idag omsätter vi någonstans cirka 6 miljarder, en bit över 2000 anställda och de här 70-talet olika bolag.
Och så som vi opererar är att vi har cirka 35 medarbetare på Vestum totalt i Sverige, Norge, och sen så har vi även bolag i, vi har bolag i totalt 6 länder då, så hela Norden, Tyskland och UK. Så med de här bolagen, den omsättningen, så driver vi en landsorienterande organisation som handlar om att vi har en country manager då, till exempel i Sverige, och under den divisionschefer, stödfunktioner i form av HR och IT och hållbarhet. Och sen så har vi då ett helt finansteam som hjälper till. Så det vi gör, det är att när vi har förvärvat ett bolag så ligger vi ganska nära bolagen för att hjälpa dem på sin dagliga, veckovisa, månadsresa hela tiden, för att hjälpa dem att ta rätt beslut, hjälpa dem att ta nästa steg, hjälpa dem att göra egna förvärv. Vi har trots allt gjort 8 tilläggsförvärv hittills. Så helt enkelt bygga deras resa, men i Vestum, och samtidigt få ut synergier mellan våra de här portföljbolagen. Vilka synergier är det du vill få ut, eller ni vill få ut, mellan bolagen? Till att börja med, det vi siktar in oss mest på, det är att gruppera in bolagen så att en divisionschef har bolag under sig som har mest nytta av varandra. Och det kan vara på olika sätt, men många gånger handlar det om kunder, att man rör sig inom samma kundgrupp, eller att också någon har en kund som vi gärna och tror på in till en annan, till ett annat bolag. Så att vi grupperar dem in under divisionschefer. Så framförallt säljsidan. Många kanske i vår miljö, eller de som kallas compounders och så vidare, det är mycket kostnadssynergier. Och vi kommer dit, men för oss är det viktigt också att bolagen kommer med de här inputsen själva, att man vill göra saker ihop. Det tror vi bygger en stark både liksom igenkänningsfaktor, och att man blir ett team ihop även utanför sina då respektive bolag. Om man säger att man grupperas utifrån behov lite grann. Ja. Är det som så att ni tittar på, inte vet jag, man tar ett bygge till exempel, hur många kan samarbeta kring det här projektet? Förenklat sett är det precis så. Ja. Ja, men det är precis så. Och man kan väl säga så här att ett specialistbolag hos Vestum har typiskt sett då kanske 50 anställda, omsätter 100 miljoner. Och så har man en ledare, eller flertalet ledare, ett antal arbetschefer, arbetsledare, och sen kanske 30-40 personer som är då kollektivarbetare. Och det man gör är att man jobbar åt ett antal 100 kunder, flertalet projekt. Och sen så försöker vi gruppera in dem där och se vilka jobbar åt samma kunder, eller att den här jobbar åt en kund som det här bolaget har försökt komma in i flertalet år. För det handlar om just det här relationsskapandet. Nästan alla våra portföljbolag eller dotterbolag, de bolagen har gjort sin resa tack vare att de är jätteduktiga på det de gör och har fått då här, liksom ryktet på stan att de är väldigt duktiga och därmed fått nya kunder. Och det är det vi försöker då lite eskalera för att hjälpa varandra på traven. Om man tar då när ni förvärvar ett bolag, vad kännetecknar ett bolag ni förvärvar? Att man i grund och botten att man har en ganska lång historik. Inte att man har gått bra ett par år, utan man har en lång historik av liksom successiv ökning av både omsättning och resultat. Stabil ägarstruktur. Det kan ju vara en ägare eller flera ägare. Man har många gånger haft sina anställda under väldigt många år. Helt enkelt, de anställda vill vara kvar och arbeta för den här arbetsgivaren. Och sen så är man just det här specialiserade bolaget. Att man gör en sak under hög volym till väldigt många kunder. Och därmed får man också en hedge mot den situationen vi är nu i marknaden, att det blir turbulent och det blir oroligheter. Så har man en väldigt stabil grund att stå på. Och också lättare att komma vidare och få nya kunder, just för att man är så specialiserad och levererar en hög produkt, tjänst. Du beskrev, jag såg i en annan intervju att du beskriver en målbild om ett par år. Har du kvar den målbilden? Ja, absolut. Vad är målbilden? Nej, men först och främst har vi en målbild på lång sikt. Men vi ser ju så här att ett land har olika, i Vestums värld, ett olika stadier. Och det tar 3-4 år innan vi kommer upp och får maximal effekt i varje land. Och då handlar det ju lite om skalfördelar, att vi har köpt tillräckligt många bolag och kan bygga en organisation som det här bär och därmed kan ge alla bolag den bästa stöttningen. Men vi har ju ett finansiellt mål också som säger att i utgången av 2025 så ska vi nå 3 miljarder
i driftsresultat och ligga över 10% i marginal för hela koncernen. Så det tog vi in kapital för i höstas och sen har vi satt obligation. Vi satte precis en kreditfacilitet med två banker här. Allting för att lägga grunden för att ha möjligheten att nå dit också. Hur många, vad tänker du dig att det är för typ av förvärv ni ska göra för att nå dit? Är det liknande förvärv som ni gör nu eller kommer ni växa och göra större förvärv till exempel? I grund och botten precis det vi gör. Så det är verkligen smör och bröd och det vi lever och ska göra. Så helt enkelt de här förvärven mellan någonstans 50 till 300-400 miljoner i omsättning är det vi skjuter in oss på. Varför skjuter vi inte in oss högre? Vi skulle potentiellt kunna göra ett förvärv som är större. Det är ingen omöjlighet. Men det vi också ser är att det är en annan konkurrensbild. Då börjar vi konkurrera med många av de här P-bolagen som jag faktiskt har jobbat med i många år. Och framförallt så kanske man också har kommit lite längre på sin organisatoriska och successionsresa. Och då kanske inte vår organisation är exakt den rätta för att stötta dem. Så för att vi ska känna att vi har som mest att erbjuda också de här entreprenörerna, då är det någonstans där vi hamnar. Men det finns inget skäl till att vi inte gör avsteg från det. Men det är det som är fokus. Jag har förstått det som att du ser på det som att ditt team och kulturen är det som kan ta er till absolut, det här målet. Absolut. Vad är ditt team och vad är din kultur? I grund och botten är vi nu då totalt 35 personer. Och om vi inte bygger det här som ett team i Vestum och får in den kompetensen vi verkligen behöver, då kommer vi inte ge bolagen den rätta stöttningen. Då kommer vi heller inte ta oss dit. Men är det någonstans jag kanske känner mig mest säker så är det ju att bygga organisation och bolag. Jag har byggt det Sortera från noll till vad det är. Så det där är det som ligger mig absolut varmast om hjärtat och känner mig mest säker på. Men tittar vi då på vårt team, då handlar det ju om att jag har aldrig själv trott att jag är bäst på allt. Men den bästa känslan som finns är när vi anställer och får in en medarbetare. Där man känner att den här personen gör det här så mycket bättre än att jag hade gjort det själv. Mm. Och då blir man den här bläckfisken. Och det är precis det tänket är med organisationen. Så att det vi gör nu är att vi bygger en operativ organisation. Där vi har då en landschef under mig i varje land. Under det divisionschefer och sen till det har vi stödfunktioner både på finans då och alla de här funktionerna för att stötta bolagen på absolut bästa sätt. Och tittar vi på de här divisionscheferna, då är de också en operativ bakgrund från att driva organisationer, successioner, struktur, ordning, processer och så vidare. Och det är precis det våra bolag behöver lite stöttning med när de ska ge sig in på sin nästa tillväxtresa. Vad är skälet till när ni söker upp ett målbolag eller ett bolag ni har för avsikt att förvärva. Mm. Varför väljer de er? För nu finns det ett gäng olika sådana här förvärvsbolag och så vidare. Det finns lite olika exitmöjligheter även för lite mindre bolag idag. Ja. Varför väljer de er? Till största del skulle jag verkligen säga är kunskapen om den här industrin och den här branschen. Och därmed också ge våra bolag den bästa möjliga stöttningen och resan framåt. Mm. För alla som säljer till oss, de säljer inte till oss och sen slutar, utan de säljer till oss, får en del i Vestum-aktier. Jätteviktigt för oss för att alla ska ha samma incitament. Och sen gör vi den här resan tillsammans. Och då blir det ju extremt viktigt vem de säljer till. Och säljer de till en som förstår sig på att både att vara entreprenör och att vara i den här industrin. Och sen kan få ut samarbetsmöjligheter mellan alla bolag och de synergierna. Det väger tungt. Hur gör ni om det kommer in ett bolag och så visar det sig att de inte liksom utvecklas som ni vill, det blir problem på något sätt. Mm. Vilket jag kan tänka mig är lite av en risk ibland när någon kanske släpper sitt ägande eller börjar förändra lite grann. Mm. Hur arbetar ni då för att så att säga få struktur eller kontroll eller vad man nu ska kalla det då på ett sånt bolag? Ja, en bra fråga. Och vi kommer ju alltid ha olika grad av den utmaningen så att säga. Men det man kan säga är så här att när vi köper ett bolag så vad gör vi först? Vi säkerställer finansiella strömmarna i form av cashpool-lösningar, alltså helt enkelt att bolagen har samma kontostrukturer ihop som en del. Vi säkerställer finansiella organisationen att det finns rätt kompetens där och stöttningar.
Och gör det inte det så kanske vi kan gå in och stötta och hjälpa till. Mm. Eller behöver vi tillsätta några andra människor. Och sen handlar det verkligen om organisationen och successionen. Som ett exempel nu då, så satte vi ett incitamentsprogram här precis. Ett optionsprogram. Och de största tagarna av det här optionsprogrammet, det var som vi kallar då lager 2 i alla de här bolagen. Alltså de som ska vara med och driva det här bolaget i nästa steg. Just för att få både incitament och en känsla av en samhörighet med hela Vestum. Men så det är det vi försöker jobba med i liksom startskedet och säkerställa alla de här bitarna. Sen kan vi börja jobba med alla de andra bitarna och utveckla på lite längre sikt och hjälpa till och ta bolaget på sin resa. För man ska komma ihåg det, vi köper bara fina bolag som redan levererar jättefina resultat, fin historik. Men vad är det för någonstans vi kan verkligen hjälpa till, så är det just det att när man kommer till en viss nivå, om det är 80 miljoner, 150 miljoner, men man kommer ofta till en nivå där man inte helt vet som entreprenör, vad är nästa steg? Hur gör jag det här? Det är där vi ska hjälpa till. Och vad är det då ni gör? Ni går in och liksom pushar dem lite eller guidar dem? Eller hur så att säga, realiserar man den möjligheten? Mycket guidning och att bli lite det här räcket att hålla i. Jag säger att jag vet att vi har lyckats som våra divisionschefer är den första personen som våra då forna entreprenörer eller de som leder bolaget, för det är inte alltid entreprenören som gör det. Men när de leder bolaget känner att jag ringer min divisionschef för lite råd, då har vi liksom kommit till den här första platån där man känner att man får det här värdeskapandet. Och det ska ju handla då om liksom organisation, succession, direkta finansiella frågor. Hur hade du gjort här? Eller hur gjorde du här? Ja, jag var i en liknande situation för ett antal år sedan. Gjorde så här. Så det vi försöker säga är så här. En entreprenörs resa handlar om att ta sig över en mängd hinder. Och kan vi hjälpa våra entreprenörer att ta ner de här hinderna till ett minimiantal, då kommer vi också lyckas se till att tillväxten ökar och att marginalen ökar för att vi tar bort de här liksom bumps on the road. Om vi bryter ner din dag, eller en arbetsvecka då, eller arbetsmånad eller någonting åt det hållet. Vad lägger du din tid? Nu blir det mer och mer. En del är sånt här och träffa marknaden, träffa mycket investerare för att få dem förstå vad Vestum är för bolag. Och den andra delen skulle jag verkligen säga är det här att säkerställa att Vestum blir Vestum efter den modellen som jag och mina kollegor har satt upp. Och när jag säger det, helt enkelt att när vi rullar ut nu i Norge, att inte det blir en Vestum-logga, men kommer jag dit så är det inte Vestum. Nej. Så säkerställa den kulturen och att vi jobbar mot bolagen på det sättet vi ska. Som förra veckan till exempel, våra divisionschef träffar sina bolag, jag kommer in, träffa dem en timme och få känna och höra vad gör vi bra, vad kan vi göra bättre och är vi inne på någonting nu som ni inte tycker är bekvämt, någonting vi ska ändra helt och hållet och få den här inputen, sitta på precis samma sätt som vi gör nu egentligen. Du har ju varit på börsen ett tag nu. Det har ju varit en ganska volatil börs så här långt, får man ju verkligen säga. Hur tycker du det har varit? Du har ju lite längtat efter börsen, anar man ju någonstans. Ja, nej, men jag ser ju som att vi bygger ju någonting jättebra över tid. Jag är jätteglad för att vi hann göra allt vi gjorde förra året innan det blev så här turbulent. Mm. Och det var kanske också en anledning att vi öste på så pass mycket som vi gjorde. Marknaden var god, göra en emission, vi förvärvade många bolag, vi satte en obligation. Helt enkelt så skapade vi förutsättningarna för att få en riktigt bra grund att stå på. Och på den här korta tiden, får man väl säga, snart 12 månader, så har vi fått en jättefin grund att stå på. Känner att vi har en solid och stabil grund att stå på och kan köra vidare. Sen har vi nu yttre faktorer som kanske gör att det här blir mer utmanande i det korta perspektivet. Det vet vi inte. Just nu så rullar det mesta på som det ska ändå. Ni gjorde ju en stor transaktion i oktober, kanske det var? Mm. Kan du beskriva den transaktionen i alla dess delar? Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, det hände mycket på ett dygn där. Ja. Man kan väl säga så här då. Först gick vi till marknaden och sa så här att vi har ett jätteförvärv på G. Mm. Där vi har möjlighet att förvärva en grupp som heter Lakers Group och som består av 25 bolag lik Vestumbolagen. Vi får en internationalisering och vi får framförallt ett management som jag känner väl och vill jobba med och som vi tror blir den perfekta pusselbiten till Vestum. Och därmed så fick vi in de här 2 miljarderna som vi sökte efter.
max 2 miljarder sa vi, och så fick vi in det. Köpte Lakers Group som omsatte då en bit över miljarden och tjänade någonstans 150 miljoner. Som du hade suttit i styrelsen för också. Men precis. Och där ska man säga, då får man backa lite här. När jag sålde Sortera andra gången till Summa Equity så var Sortera då en av deras absolut första investeringar. Och Summa var 3 personer. Idag är Summa inne på sin tredje fond och 50-60-talet medarbetare. Jag har fortsatt en väldigt tajt dialog med dem. Och under Summas resa så har jag suttit i ett par av deras portföljbolagsstyrelser. Bland annat Norges största avfallsbolag. Och sen så Lakers. Och Lakers kom jag in i för 3,5 år sedan när det var 8 bolag. Och sen var jag med i styrelsen och tog det till 25 bolag. Så jag och Carl Johan då, som var tidigare vd på Lakers. Han och jag har haft en ganska tajt dialog under de här åren. Och när jag såg den här möjligheten att göra det här förvärvet så såg jag verkligen möjligheten för Vestum och Vestums internationalisering och kunna skala upp i kanske lite högre takt än vad vi tänkte initialt. För att fråga, var Lakers, var det en inspirationskälla till Vestum? Ja, men absolut. Alltså, man kan säga så här. Att jag tänker, du sitter där i 3 år och ser. Det är en jättebra fråga. Tanken har suttit väldigt mycket längre tid än så. Vi pratar 15 år. Men däremot när jag fick frågan om Lakers så hoppade jag på det lite av läran själv för att också se. För det Lakers har gjort kan man säga skillnaden från Vestum är att man har köpt lite mindre bolag. Och så har vi testat oss fram lite och tittar man Lakers då sista åren så kanske det har tenderat att bli lite större bolag, mer Vestum-bolag. Så att jag har absolut varit med och lärt mig och sett för- och nackdelar. Det jag har tänkt med modellen, vad funkar bra och vad behöver vi justera? Om man tittar på ditt korta, relativt korta tid på börsen så kommer du in med en Big Bang och sen gör du en Big Bang-transaktion 6 månader senare eller någonting. Ja. Är det så man kan tänka sig att du lite grann fungerar som ledare? Att det uppstår möjligheter och så försöker du fånga de möjligheterna ganska snabbt? Det kommer absolut uppstå. Jag förstår. Det kommer absolut uppstå nya möjligheter som vi kommer försöka hugga när de dyker upp. Men samtidigt har vi också sagt att vi tog in pengarna där senast, får möjligheten att skala upp vår modell och göra de här förvärven som vi har sagt att vi ska göra hela tiden. Vi håller precis det vi har sagt från dag ett fortfarande. Men ser vi möjligheten att göra det vi gjorde med Lakers, att göra det för att komma in mer explosivt i ett nytt land då, och den, dyker möjligheten upp, då är det inte alls omöjligt att vi försöker hugga den, absolut. Men det, för mig är det väldigt mycket managementet. Som i Lakers fall, det var 25 jättefina bolag, men vi fick ett management som jag verkligen ville få med på den här resan. Alla är kvar, det är ingen som har slutat nu, och vi har dem i delvis tidigare roller, delvis lite nya roller. Vill man jobba mer internationellt eller vill man vara på sin kanske hemmamarknad i sitt land och så vidare. Så deras möjligheter att växa inom det här har ju skalats upp avsevärt också. Och det tycker jag blir den bästa symbiosen när vi gör den typen av förvärv. Då. Om man får återkomma till en liten fråga. Du sa att när du kommer till Vestum Norge till exempel så vill du känna att det är Vestum Norge. Mm. Men tillåter ni... Om man pratar med någon annan företagsledare så märker man att så här, det är lite kulturskillnader och så vidare. Tillåter du en viss grad av variation mellan länderna? Och så måste det vara. Jag har ju drivit bolag i Norden tidigare med Sortera. För Sortera var inte bara på svenska marknaden. Och så har jag jobbat med norska PL-ägare i 11 år. Så absolut. Och det är därför det är så viktigt för oss att vi rekryterar management på plats. Och inte tror att vi ska flyga in folk från något annat land och att vi ska styra ett bolag från Sverige i Tyskland eller Danmark. Utan vi måste vara där och hjälpa till. Och min grundtro till allt det här och filosofin, det är ju att vad har du mest nytta av med ditt bolag? Det är om du har ett nära samarbete med bolag på din geografiska ort. Men då, om du ska ha det, då måste det också finnas ledare som kan guida dig på din geografiska ort. Så att det är precis så. Om man tar en annan fråga. Jag kommer ju väldigt mycket från vad ska man säga, aktiemarknadssidan. Då är vi väldigt noga med att bedöma företag utifrån siffror och omsättning och vad det nu kan vara för någonting. Medan jag misstänker att du bedömer inte alls Vestum utifrån vad ska man säga, hur börsen ser på det. Nej. När du tittar på Vestum, hur avgör du om det går bra eller dåligt för er? Förstår du vad jag menar? Liksom, vad är det du tittar på för någonting?
Ja, men delvis lite samma saker såklart. Och för oss handlar det om att vi köper bolag med en stark kassagenerering. Så helt enkelt bolag som där mycket av resultatet faktiskt trillar igenom och kommer ut i likvida medel. Mm. För det är också den delen vi ska kunna föda det här framåt för att kunna fortsätta hålla ett högt förvärvstempo. Men för mig är det väldigt viktigt att, och det är därför jag tycker att de här bolagen kommer in i rätt miljö, att vi blir ju så många bolag och så stor plattform att stå på, att ser vi en möjlighet för ett av våra portföljbolag att växa väldigt kraftigt, kanske en ny geografi, men det tar ner resultatet kortsiktigt, då är det det vi premierar trots allt, för att vi ska äga de här bolagen över jättelång tid och vi vill absolut inte begränsa våra bolag. Men kommer man in i den här större gruppen, ja, men då har vi också råd med att några bolag får lite sämre marginaler ett par år för att man kommer ut ännu starkare längre bort. Om vi tar nu, om vi tar då härifrån och framåt lite grann. Mm. Nu befinner vi oss i en jättemärklig situation med krig och annat. Men om vi hoppas att det faller väl ut, då kanske vi befinner oss i en situation med lite högre inflation och lite högre räntor och så vidare. Det har ju funnits en liten oro för serieförvärvarbolagen och tillgång till kapital och så vidare i en sån miljö. Mm. Hur tror du att det påverkar er? Jag kanske tycker att man, givet att våra bolag levererar och mår bra och vi har den här starka kassagenereringen och ändå en bra 2% i marginal, så kanske jag tycker att det där förstoras upp lite väl mycket. Vi har ju en belåning, jag tycker den är inte så hög idag. Utgången av 2021 nu så låg vi 2,3 gånger EBITDA i nettoskuld. Så det är klart att vi har lån, men vi har också en kassa som kraftigt klarar av att hantera det här. Går räntan upp 1-3%, det är ju fortfarande hanterbart och ändå att vi kan jobba på precis samma sätt. Sticker iväg långt utöver det, ja, men då kanske det blir utmanande. Det vi ser här och nu, det är inflationen och vi är ju i en bransch där det är mycket personal, mycket bilar och så vidare. Så diesel nu är ju utmanande att få ut det på kund och helt enkelt få igenom den prisökningen. Även råvarorna nu. Jag är inte så orolig därför att våra bolag inte får ut priserna. För det är väldigt mycket servicerelaterat. Alltså korta jobb. Du ringer idag och beställer ett jobb. Då får du det priset som gäller. Däremot så försörjningen av råvarorna. Det vi ser nu är att det fungerar. Men det kan ju bli en mer utmanande situation givet att man inte får fram den typen av produkter som våra bolag behöver. Vad gör ni då? Gör man någonting för att liksom skydda sig eller parera? Jag skulle säga att alla våra bolag nu är otroligt duktiga på att försöka hitta alternativa vägar. Mm. Försöka kanske höja lagren lite tillfälligt för att också klara det här. Man har haft många år där man liksom försöker ta bort lager. Just nu tycker jag sista åren att det har nästan gått åt andra hållet givet både covid och sen nu att man måste ha ett lager, och har man inte ett lager då måste man ha en producent nära sig och man måste veta vad deras råvaror kommer ifrån så att man inte kommer i en flaskhals på grund av deras råvarusituation. Så att jag tycker våra bolag jobbar väldigt intensivt med det här för att se till att de har de varorna de behöver. Men det vi ändå kan se är att jag tror i stort i branschen att det kommer få påverkningar. Sen hur stora är det, att vi bara får lite tidsförskjutning eller gör det att vissa byggen där ute får större problem? Där är vi inte än, men det kan ske. Vi ska alldeles strax börja avsluta den här intervjun. Med dina 20 år som entreprenör, ganska intensiva år, tolkar jag. Vi kommer ha lite yngre tittare. Ja. Det finns många yngre som gillar även sånt här. Vad skulle du vilja ge för tips till dem om de skulle vilja göra en Conny-karriär? Och är 22-23 år. Ja, men jag kan säga så här, i grund och botten tror jag att för jag har många gånger fått frågan liksom, hur vet du vad du ska göra härnäst? Och för mig har det alltid fallit väldigt naturligt till att börja med. Att jag hela tiden har känt, vad är nästa steg, vad ska vi göra? Oavsett bolag jag har drivit. Så det är ju någonting på något sätt som har kommit till mig som jag inte riktigt vet hur. Men ett brett intresse till att börja med. Alltså mitt breda finansiella intresse och även marknaden i stort, det ger mig otrolig hjälp i den situation jag är idag. Och förstå saker och ting och hur allt hänger ihop. Och sen så bygga nätverk. Jag har varit noga med att hålla mig väl med så många människor jag kan genom åren. Som nu ger mig förutsättningarna att
att ta mig vidare och bygga nätverk hela tiden. Sök människor som kan saker du inte kan själv. Då kommer du bli den här bläckfisken och kunna bli ännu bättre på det du är bra på redan. Och det du inte kan, kan du lära dig att bli bättre på. Mm. Stort tack, Arne. Tack. Och ni andra, glöm inte att lämna en kommentar där nere, så syns vi strax igen. Ha det bra. Hej.